Nu ska jag ta mig till Trelleborg och lämna tillbaka alla grejer som vi lånade till bröllopet. Jättemycket större ut på bilder ju. Hej misarna! Hej! De ser liksom ut, de var typ fullvuxna på bilder, men de är ju skitsmå. Vad nyfikna de är. Oj vad de är jättenyfikna. Men nu är de två. Ja, det är klart så. Nu blev Signe blev av med Sture innan. No. Då blev hon lite ledsen. Ja. Hej. Hallå. Men gud vad söta. Hej katterna. Hej. Hejsan. Hejsan. Helt förlamade ju. Åh, vad söta. Sigan sprang ut. Han tyckte inte om det. Nej. Det var rätt onödiga. Ja. Här är de två. Här är Sture. Och Signe. Oj. Mitt i huvudet. Går du att ligga där? Du ser där någon skillnad ungefär på dem, fast de är ljusa bägge. Ja, det är jättestor skillnad. Den är ju mer vit ju. Ja. Och så är det en mer, så jag tror han blir mörk. Ja, han blir nog ganska mörk. Ja, man tror ju det ju. Så himla söta och små. Nej, det var väl så att det var en annan katt. Jaha. Det var den jag såg. Nu kommer Sigge. Oj. Nej men Sigge. Titta på dig. Uppför dig Sigge. Oj, nej. Oj, Signe är intresserad. Nej. Sigge ska alltid vara så otrevlig. De är ju skitsmå, Sigge. Släpp ner han då. Jag håller inte fast han. Signe vill hälsa. Det räcker nu, Sigge. Oj, kolla. Oj, oj. Nej, det var som han nös. Ja. Det var inte som han fräst till Signe. Hon är jätterädd. Titta som hon har lyft. Hon har fräst till henne. Ja. Visst har läkt inte. De är inte farliga, det är inte klätterspel, det får ni öva på detta. Ja. De spelar fotboll innan till varandra, bägge två. Kolla, nu går hon upp där. Tar fotbollarna till vägen. Oj, vad duktig. Duktig. Oj, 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 oj. Oj. Duktig att spela. Än så länge är de så små som kan gå under här. Kan jag inte säga. Den
Titta så söta. Jo. Nu ska vi köra och lämna tillbaka katterna. Mm. Och det var inte Signe. Det var Siri. Det var fel katt. Så det är ja, fel barn som följde med. Mm. Det där är Sture och det där är Siri. Inte Signe. Så hon ska inte bo här. Men nu har hon varit här. Så ska vi köra och lämna dem och så ska vi kolla på den riktiga Signe. In i buren. Och så Siri. In med Siri. Vad de är duktiga på att åka i buren. Fall, fall from the tree. She said I almost died a week ago. I lost my will. I thought I let you know. The countryside, the water so. I wait up here. I just let it you know. I wait along the corridor. Some would say they've seen me here before. Do we need to go this far? We do know who we are. Can we make this even better? Somewhere close about. Vad är det då? Var den god? Nu ska jag backa ut härifrån för jag har kört upp på deras uppfart och parkerat. Och det är en sån här bit att liksom komma ut från deras mur. Så det är jättesvårt. Jag kom knappt in här. Det är ännu svårare att backa. Nu är jag hemma hos mina barn igen. Jag fick med mig resväska hem också. Vi har ju bara en resväska. Så vi tyckte det var lite onödigt att köpa en till resväska. Så vi lånade en nu när vi ska till Grekland. Det är ju en sån här lite mindre. Det är samma storlek som vi har på vår. Men det är inte en sån här jätte. För så himla mycket plats behöver vi inte. Men... ja, jag köpte 2 incheckat bagage. Jag fick med mig en sån här hem också. Så den ska jag sätta i kylskåpet. Hejsan! Hejsan! Mesan har varit ensamma hemma en liten stund. För att Sebbe åkte iväg innan idag också. Han åkte vid 1-tiden. För att han är i Göteborg. Och ska vara iväg hela helgen. Så jag och katterna ska ha tjejhelg. Det är bara vi som ska vara hemma. Jag tror katterna kommer gilla det mycket för när Sebbe inte är hemma och sover i sängen så ligger de liksom i hans del av sängen och brer ut sig och sover väldigt gott där. Så det kommer de tycka om, men sen så kommer de ju sakna han under dagen. Alltså det är nästan mörkt nu när jag kom hem, klockan är 8:30. Alltså det har nästan varit helt mörkt typ vid 10. Så nu kommer det snart. Alltså så här, jag har inget emot att det blir mörkt tidigare på kvällen liksom. För på kvällen tycker jag ändå om när det är mörkt. För då kan man så här varva ner och kroppen känner av att det liksom är dags att sova. Men jag hatar när det är mörkt på morgonen. För då har jag ännu svårare att liksom vakna till och pigna till. Så jag ser inte fram emot det
att det liksom är mörkt typ dygnet runt. Men ja, alltså de små var ju så söta. Jag vill nästan säga att jag längtar tills när vi ska ha kattungar igen. Men sen så gör jag inte det för att det betyder att någon av våra katter lämnar in. Och det är inte så jättekul upplevelse. Men alltså gud vad söta. Mina föräldrar ska ju ha ett syskonpar. Och då har ju vi också så här bestämt oss för att när vi ska ha katter igen så ska vi också ha ett syskonpar. Kolla här, en helt galen. Hej. Hejsan. Hejsan busen. Hejsan busen. Hon blev jätteglad när jag kom hem. Hon är helt uppe i varv. Nej men så himla mysigt liksom med två syskon. Och sen så var vi ju och lämnade tillbaks dem. För de skulle bara så här provbo liksom. För att de, vad var de? De är 9 veckor nu så de är liksom inte tillräckligt gamla för att flytta än. Men så skulle de bara testa och se också hur Sigge reagerar. Och det gick faktiskt jättebra. Alltså Sigge är lite sur av sig. Han är ju sådär sur mot liksom Selma och Siri också. Fast att han har träffat dem hur många gånger som helst. Men det är mest att han blir rädd liksom. Men han var inte så rädd för dem. För att han slutade sen och låta. Och så la han sig ner och så funkade allting bra liksom. Men sen var det ju lite tråkigt att det blev fel katt. För de trodde att Siri var Signe. Men det var inte Signe de hade fått med sig hem utan det var Siri. Och hon ska till en annan familj. Så hon var ute på ett äventyr och hemma hos mina föräldrar där hon inte ska bo sen. Alltså jag älskar kattungar. De är så sjukt söta när de är så små. De är ju söta sen när de är vuxna också. Men alltså små bebisar är ju alltså det sötaste som finns. Små lovbollar. Och jag tänker bara tillbaka på alltså när Selma var bebis. Alltså hon var så jävla söt. Sen så tror jag också att Selma och Siri kommer att fungera väldigt bra med Sture och Signe. Jag tror att de kommer kunna leka. Och så här för Sigge är inte så här, han tycker inte om att leka. Han, ja. Han leker liksom inte ens själv. Men både Selma och Siri är väldigt så här älskar. De leker med varandra. De leker med bollar och leksaker. Så här. De leker hela tiden. Så att jag tror att de kommer tycka det är kul med då Sture och Signe som liksom är yngre och gärna leker. Så kan de liksom leka tillsammans. De kommer ju nog inte träffas förrän i jul. Alltså så här, jag ser ju typ bara så här Selma i dem. För Selma är ju halv ragdoll, halv norsk skogskatt. Men Selma är ju liksom så här jättemycket ragdoll. Alltså sättet hon rör sig på, alltså mycket hur hon ser ut, hennes ansiktsuttryck. Så här, alltså jättemycket ragdoll är hon. Man ser liksom det i dem. Särskilt så här Sture. Alltså mycket av hans typ ansiktsuttryck som han gjorde och hur han låg och sov. Och sen också även hur de lekte med varandra och typ slogs med varandra. Alltså Selma rör sig på exakt samma sätt. Det är liksom så här identiskt. Så man känner igen henne så himla mycket i dem. Ja, så himla söta. Så söta. Jag ska bara så här typ göra mig redo för att typ gå och lägga mig snart. Och så tänkte jag typ se på tv eller någonting. Så jag tänker att jag avslutar vloggen nu. Och sen nästa gång vi ses så har jag en liten överraskning till er. Så se fram emot det. Prenumerera så ni inte missar det. Så ses vi då. Hejdå!